Det är dags för Mafia. Sex deltagare, sex kort. En av korten är en joker. Den som får jokern är Mafia och resten är då civila. På natten så får Mafia välja ut ett offer som kommer dö. När alla vaknar får de reda på vem som blivit mördad av Mafian. Civila ska då försöka lista ut vem som är Mafian och köra ut honom. Men Mafian vinner genom att överlista de andra deltagarna att köra ut varandra. Men nu kör vi igång. Vad säger vi? 3, 2, 1. Sov. Varsågod och sova. Och Mafian kan få vakna till liv. Välj ditt offer. Knulla den som väljer mig. Och ni kan vakna. Den som har blivit mördad är Ducky. Vad oskönare det är vår gäst. Någon skickar Ducky. Det är vår gäst. Man skickar inte gästen. Ta hit mig som gäst och det första vi gör är att hugga huvudet av mig. Jävla smutsmänniskor. Vad fan kom jag hit för? Kan lika gärna gå hem och sortera strumpor eller någonting. Fan. Vem skulle vara så oskön? Ey, den här människan är iskall, jag säger till dem. Vem kan sjunka så lågt? Han dödar vår du, gäst. Du! Jag skulle aldrig göra det. Nej. Det är så sjukt. Här försöker man vara snäll mot gästen och då går alla emot mig. Jävla drängar! Ey, Dennis, han pratar för mycket. Han skyddar Ducky, men han kastar ut honom. Vad är det där? Det är skandal! Direkt när han dog, då ser man Dennis bara... Vem skulle döda honom? På gud! Jag skötte mannen! Okej, jag sa så bara för att kolla. Jag tycker så här... Skitsamma, döda mig bara. Vad där du från dig? Ja, här. Vi ska se mitt kort, era jävla gachla fittor. Va? Ey, det var inte Dennis. Abbo. Det var inte Dennis. Där ser ni, var det jag eller? Nej, jag försökte bara vara schysst mot våran gäst. Jag försökte bara vara lite snäll, lite hjärta. Men tydligen, när man är snäll, då får man skit. Och staden somna. Varsågod och mörda. Och Mafian har gjort sitt val. Och under natten så skedde det ett mord. Ett brutalt jävla mord. Och den som blev mördad var... Pontus. Det räcker! Det är den smutsiga kuksugare, alltså den som gjorde det här. Hans pappa är strippas, mamma Onlyfans. Han är så fucking smutsig, alltså. Riktig äckel. Han är sjukt. Mamma! Död inte jag! Du har så mycket ilska i kroppen, bror. Jag vet inte varför, bror. Nej, det är han. Det är Mombo! Han har offerkostnad på någonting annars. Okej, varför är inte du? Varför inte jag? För jag är den mest sympatiska människan här. Jag är trevlig. Och jag men det är en fucking lek. Ej, det han kollar på hans ögon, bror! Varför är inte du? Varför inte jag? För jag vet att jag skulle inte döda någon. Va? Någonting i mig säger att det är Momo. Jag lovar, det är någonting i mig. Momo, det skulle kunna vara han. Det är han. 100%. På 3 så får ni peka ut vem ni vill stå ut. 3. Det här är svårt. 2, 1. Nej, vad asså. Jag är oskyldig. Hur ska jag bevisa det här? Jag är oskyldig. Varför ska man kasta ut mig? Alltså, hur ska jag bevisa att... De är dumma i huvudet alltså. Vad säger du kort? Ni är dumma alltså. Alltså. Det är han, jag svär. Kolla fan, det är han. Jag svär att det är Momo. Vad äcklig du är! Förlåt. Jag tänkte så här, jag är trevlig allmänt, förstår du? Ingen kommer tänka att jag dödade min broder här, förstår du? Vad du din kuk? Och sen, men ni visste inte, ni tog inte fast mig och alla ändå. Ja, det klarar jag, han klarar men, sig. Det var någon som inte gått tillbaka sitt kort. Hela staden sover och Mafian vaknar. Vem finns? Mafian väljer vem som ska dö. Det var inte en jävel. Mafian har gjort sitt val och staden vaknar. Under natten så har det skett ett brutalt jävla mord. Den döda är... Christian. Men kissa! Låt mig andas! Jag har varit utvald till första bytet. Död man. Ja. Jag tror det är Momo igen alltså. Kolla på han. Kolla på han. Kolla. Det känns som att oddsen skulle kunna vara så. Ska vi bara skicka Momo? Ingen argument. Men vänta, ska du inte försvara det eller?
Men jag vet, det känns som ni la allt på mig bara sådär. Alltså. Förstår du? Du ger upp men, lite för lätt, men vad det jag säger, är det du menar? Det jag säger, det är en jävligt ilska person till höger om mig, förstår du? Som men vill varför ger du upp så lätt för? Men om det inte var du, då hade du försvarat dig ju. Vad är det där? Exakt, alltså, abo, nej, jag förstår din poäng. Jag förstår din poäng och alla. Alltså jag vill skicka säga. Någon alltså. Nej, fan, jag tror jag tror också. Jag tror du var på rätt spår där innan alltså. Va? Nej, och jag lägger, ska vi rösta eller? Ja, det är Momo. Jag tror att Momo alltså. Har vi två maffia eller? Gubbdryck. Ja, men jag vill. Det är jag, sikte brukar ut med dig bara studsar. Tre på mig, eller? Jadå! Yes! Yes! Ida, fuck you! Du trodde du skulle vinna två runder av, va? Ni var bra där och jag kände att ni la mig in i väggen så att jag kunde säga något annat, förstår du? Det blev bara för, det var så höger. Vad ska jag göra? Ska jag typ garden, eller? Jag säger nu, blir jag joker, jag kommer skicka han med huvudet före ut direkt. Staden sover. Maffian vaknar. Maffian väljer sitt offer. Och staden vaknar igen. Och den som har blivit mördad är... Det är jag, va? Momo. Oh. Det är inte jag! Jag har inte, det är inte jag! Den som är! Nej! Den som är! Nej! Jag åker, jag kommer skicka med huvudet för. Jag sa till dem innan, om jag blir, det blir Momo. Men nu när jag vart, mind games. Nu gör jag så att de tror att det är någon annan, för jag sa innan jag ska döda Momo först. Någon har spelat smart också, så det blir Christian. Det är säkert inte han ens alltså. Det är inte ens jag, det är någon som leker ball. Det är inte ens jag! Nej, men det är ju inte jag! Någon som leker ball. Någon hör, jag ska ta mamma och säga. Men jag tror inte att det är du. Nej, men varför säger du sån dum sak? Ja, men jag vet! Du gav den här fucking maffian free kill. Jag säger, jag tror att det är Ducky eller Dennis. Jag är gäst här, jag är snällast av alla. Okej, vi röstar. Lallar, jag tror Ducky. Jag tror Dennis alltså. Om det inte är Ducky nu, då är det fucking Dennis. Det är Dennis. Men då är det fucking du! Käften! Käften! Varför garvar du för? Vänta, vad händer? 100% det är Ducky eller Dennis. 100%. Va? Förstår ni? Alla ska sova. Nu när alla sover så vaknar maffian. Maffian gör sitt val. Maffian somnar. Alla vaknar. På allt jag äger är Christian. Det lilla kuksugan jag hörde, det är Christian. På allt! Han är bästa bombaren! Som hotare! Vänta, chilla! Bro, vem har dött? Den som har dött är... Den. Damn! Jag hörde! Hörde vad? Jag rörde mig! Nej, kolla! Den här kuken ligger och lyssnar när jag pekar ut Dennis och han skriker mitt namn. Jag hör den här stora kroatnäsan andas och jag hör han där medan han drar på sitt fucking ben. Det är den här kuksugan! När han sa vakna, då hörde jag så här. Till och med när han öppnar sina ögon och mun, men han lägger ett bak. Det är 100% han. Han har knullat mig. Precis bredvid mig. Vad ljuger du för? Jag kör precis bredvid mig. Jag lovar att... Jag lovar att det är den! Jag lovar! Först, vet du vad roligt är? Först, du sa att det var Dennis. Ja. Innan. Ja. Och sen från ingenstans när ingen ens dött och säger att det är jag. Så du vill bara få Dennis på din sida för Ben har dött. Nej. Jag lovar. Jag tror att jag lovar. Det är exakt den taktiken du har gjort. Pontus! Det är inte jag! Det är inte jag! Jag har köpt den, det är du. Du är så äcklig. Robbys äckeljävelhund. Det är inte jag. Men då är det Dennis. För det är inte jag! Nej Christian, det måste vara Christian. Det är inte jag, jag vet ju att det är någon av de två. Jag har alltid sagt att det är Dennis. Det är Pontus. Han går all in, han går in i sin själ. Han vill verkligen vinna det här. Jag kan inte ge Pontus vinsten. Snälla!
Det är Christian. Okej, men jag måste alltså välja här. Det är upp till mig. Dennis, jag ber dig! Jag vet inte vilket val jag ska göra. Jag blir tokig! Vem ska, alltså, jag vet inte vem jag ska välja. Det här är ju jättejobbigt. Det här är jättetyft alltså. Jag, förlåt, jag trodde det var du hela början. Och jag tror typ fortfarande att det är han. Jag skojar inte. Alltså, jag skojar inte. No, alltså, skoj. Men jag hann inte andas. Han började anklaga mig direkt så han skulle få Jenny makten på sin sida. Kör nu, Dennis. Alltså, om det är du, alltså, fuck. Ja. Jag tror. Jag vet inte om jag ska välja. Ska jag ta Pontus, Christian, Pontus, Christian, Pontus, Christian, Pontus, Christian, Pontus, alltså... Okej, du är död, så. Är du säker? Har du gjort ditt final? Yes! Är du, alltså jag visste det, mamma, tajer det! Jag sa det! Åh, nej, jag gjorde fel, jag tog fel. Jag gav Christian min stämning, det är helt jävla sjukt. Jag är keff, alltså, jag är keff människa! Som Pontus har sagt, jag är ful, fan! Messi, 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 Messi! Jag sa ju! Var det med armhjul? Du hade rätt. Man hörde armen. Man hörde en fucking fula arm mitt i. Dennis, jag ber dig! Och maffian kan vakna. Alla ska dö! En efter en ska de dö. Ge ni mig pickaren då. Det blir nackskott tänkte jag säga. Men det blir fan pannskott på allihopa. Maffian väljer sitt första offer. Och maffian somnar. Och alla vaknar. Under natten så har det skett ett mord. Den döda är... Momo. Va? Jag har fått inte spela den här leken. Alltså. Jag har fått inte köra någonting. Ja. Jag har fått inte säga någonting. Men alla... Du körde de här lekarna. Du har varit rörd hela. Vänta. Vi tre... När vi hörde Momo, vi började garva. Okej? Okay? För att vi tyckte det var kul att han åkte igen, eller hur? Mm. Det vill säga, vi visste inte att det var Momo. Mm. Okej? Okay? Det är så jag resonerar. Så då, det är ni, någon av er. Ey, Daki, han har värsta big dick energy, jag svär. Men det är han nu, alltså. Det är han. Fuck, jag är blank, alltså. Ja, jag är lite drained efter förra omgången, alltså. Jag tror att du är en riktig pappatöjer. Du är fucking orm, lägger han igen. Den här gången, det är inte jag. Jag är bondens pappas pappa. Är du dräng? Jag är dräng. Jag tror att det är du. Jag är bondes. Ja, okej, jag tror att det är du. Vet du vad jag tror? Jag tror att den som skäller mest... Den är skyldig. Vem skäller minst? En, två, tre... De här två. Någon av de här två här. Antingen Eminem eller... Alltså jag tror inte det är någon av oss tre. Oh. Han försöker skaffa kompisar. Nej. Jag är legit. Bara jag utgår ifrån den här reaktionen som var genuin när vi fick veta att Momo var död. Okej, okay, vi röstar dem. Okej. Okay. Okay. Peka. 3, 2, 1. Två på Dennis, två på Christian. Kurats. Jag är bonde. Va? Kurats. Vadå? Jag är död, jag säger inte ett ord till. Alla somnar. Jag är ledsen alltså. Maffian vaknar. Maffian gör sitt val. Maffian somnar. Den döda är... Dennis. Oh! Stoppa våldet, ja! Det är Daki, det är det va? Det är så. Är det 100? Ja. Är det 100? Det är inte du. För vet du varför? Jag gjorde så här, jag lutade mitt öra mot dig och bara lukta och lukta. Ja, det var därför du rörde dig? Ja, och för att lyssna ifall jag skulle höra om du skulle göra något. Aha. Jag hörde att du rörde dig? Ja, men jag gjorde så här. För att höra ifall du hade gjort någonting. Jag tror inte att det är Ben, alltså. Jag tror inte att det är Ben. Jag tror Ben är safe. Men jag mår lite dåligt, för att om det inte är du... Då har jag varit involverad i två mord som jag har varit... Alltså, det enda jag kan utgå ifrån det är att du rörde dig. Men du sa det här snabbt att du lyssnade, vilket det känns ändå så här. Varför vill du göra det för? Men det känns, alltså jag känner att det måste vara Daki. Så känner jag. Du pekar med två fingrar så här. Ja. Okej, två på Daki. Då är det du som avgör. Alltså om det inte är du Daki, då ber jag om ursäkt alltså, till botten av mitt hjärta. Men du har bestämt det? Men det finns en ursäkt. Ja, det är Daki. Jag kommer hit och ställer upp som gäst. Jag kommer hit och ställer upp som gäst. Jävla fitt smurfen i blå tröja med blonderat hår. Det ser ut som en jävla fake Eminem påtänd på Mumintroll för fan. Man hade ju rätt. Men det hade ju fortfarande lika dum i huvudet ändå tycker jag. Det är liksom Fiverr. Fan, jag mår för dåligt om det är du nu. Fiverr. Det är för dåligt. Skäms du inte? Jo, om det inte är du.
Nu skäms jag mössan! Skäm ut honom nu, för nu ska han skämmas. Fuck it, jag pekar. Jag pekar det. Okej, okay, bam. Black on black. Ja, yeah. Bro, jag svär, jag kom, jag... För, två, jag pekar av jävla smurf! Ja, det är du, det är du, det är du. Det är du. Alltså, men om det är du, det är... Lägg den. Du är vidrig, Bell, om det är du. Om det är du nu, du är så äcklig in i lungorna, i skelettet, i märgen, i brosken. Alltså, du är smutsig in i grunden. Alltså, om det är plötsligt så är det du. Åh, valla. Yes! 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 Jag hörde, Ben gjorde inte ett knist. Jag bara, det kan inte vara Ben, för han lät ingenting. Jag la örat såhär. Jag bara, om jag hörde ett knist, jag kommer skicka det. Ursäkta morden, helt enkelt. Är det finito, eller? Ja. Ja, jag antar det, eller? Ja. Eller en till runda? Nej, jag tror det är tillräckligt. Jag vill köra en till. Kan vi köra snabbt? Vi kör en minut. Det är speed. Vi kör speed. Okej, speed. Speed. Och alla somnar. Och Mafia vaknar. Mafia gör sitt mord. Och Mafia somnar. Och alla vaknar. Mörda där. Jag lovar att jag har pratat för Christian. Mycket som jag fick. Kurat, se bort nu! Den här serbiska krigaren med skägget i hand. Jag hörde att det lät fett mycket alltså. Jag gjorde såhär med mening. Visst, jag hörde också. Jag är smart, jag gjorde båda gånger, jag gjorde såhär med mening alltså. Wallahi, bullet Allah, jag gjorde med mening på Pontus. Varför gör du det? Om du inte är maffia, varför borde du då vilseleda oss? Varför borde du prata från ingenstans? Det är fucking drängtyst, jag pratade, eller hur? 30 sekunder kvar. Och just 30 sekunder. Jag tror när du rör dig så här, jag vet inte, det kan vara så här payback grej också kanske. Jag svär, du ser inte fel att ta bort den. Det är han menar, det är Dennis. Va? Det är Dennis. Han har inte varit. Det är Dennis. Jag ser på lyset ögonen, det är Dennis. 10. Jag hörde också ögonen. Vi måste döda honom. Jag hörde också. 5. 4. Alla pekar på sista. 2. Fuck, jag vet. Nej, det är Dennis. Jag tror inte att det är Dennis. Jag tror inte att det är Dennis. Jag vill inte vara en hora, för jag tror inte att det är Dennis. Ni vann, grabbar. Nej! Nej! Sven! Alla somnar. Maffian vaknar. Maffian gör sitt val. Pontus, han lyssnar för mycket. Det känns att han är fett snygg. Han sitter bredvid mig och han lyssnar hela tiden. Pontus, du ska ut. Maffian somnar. Alla vaknar. Alltså nej, det är Ben. Det är Ben. 110%. På vad? 110%. Jag sa det i början. Va? I told you. Ni får inte prata. Någon måste dö. Han dör, fan. Om det är jag som dör, jag lovar att det är Ben. Den som har blivit mördad är... Pontus. Nej, det är inte jag. Jag svär inte jag. Nej. Jo, det är Ben. Jo. Ey, den här Benficus. Jag svär på min mamma, det är han alltså. Det här? Jag svär, du gör det bra. Eller så är det någon jävla hem. Jag svär, det är Momo här. Fan, jag har panik nu alltså. För de vet att det är jag. Men på vad? På vad? Det är Momo. Jag måste övertala dem det här. Det är Momo nu alltså. Tack, jag svär. Kolla hans vapen, bre. Om det är hämnd, om det vore han. Då hade han klippt mig för länge sedan. Förstår du? För jag gillar inte han. Varför gjorde du den här för? Och varför anklagar ni mig från ingenstans för? Vad, du har inte samma energi, bror. Du är svartklädd, du är lång, du är ful. Det står i din panna, det är mördare. Förstår du? Fan alltså. Han bara, du är svartklädd, jag väljer dig. Vad är det för skit? Varför är du så här på politiken? Kläder har ingenting med det här att göra. Jag känner, jag är på hans sida. Jag satt med mamma där. Du gör fel, 100%. Förstår du? Ni väljer fel nu alltså. Jag svär, okej. Jag kan visa mitt kort nu. Kolla inte på mig såhär, Ducky. Jag tror att du är en hämndmänniska. Kolla på han. Du kan ändra dig. Jag tycker du borde ändra dig. Vad tycker du? Vad tycker du? Det blir happy ending. Vad tycker du? Varför tycker du det? För att det här, sen jag vet inte, ni går på mig utan någon begrundelse. Jo, du är svartklädd. Svartklädd. Yes! Jag hörde!